Styrelsen tar det här eh, inte på jättestort allvar. Mm. Så att ordförandeskapet handlar om att eh, hjälpa till när det eventuella konflikter eller någonting uppstår och sådana saker. Mm. Så att vi, inte, vi har styrelsemöten givetvis med ojämna mellanrum. Men det är inte någonting som vi... Vi är inte så strikta. Vi är ganska avslappnade i <laughs> föreningen som så. Så jag kom själv in i föreningen 2002. Men den grundades 1999 av ett gäng amiganer härifrån trakten i Landskrona. Vi är en Amiga-förening och de allra flesta här har någon form av bakgrund med amiga eller motsvarande 16-bitars 32 32 system som var på den tiden. Men vi gillar amiga. Vi har fastnat vid plattformen och gemenskapen som det tillför. Liksom. Det är nästan pinsamt, tänkte jag säga. Att erkänna hur, hur, inte galen och besatt, men hur ambitiös man har varit. Men jag har var, jag har samlat, amiga, eller samlat jag har använt amiga ända sedan det kom. Jag var en av de här få, tror jag, som inte gav upp i det sista vid millennieskiftet och skaffade en PC. Jag var tvungen att skaffa en PC för studierna. Men jag försökte länge och jag körde Linux på mina Miga 1200 ända in i det sista <laughs> för att vägra <laughs> byta till Windows och så. Men det har varit en intressant tid måste jag säga. Hela den där hemdatorgrejen som inte riktigt finns idag. Det är väl därför många tycker att vi gamla gubbar är konstiga och, <laughs> och det är vi väl säkert ur, ur den synvinkeln. Men vi håller fast vid de gamla traditionerna och det är ju liksom gemenskapen det handlar om. Det är inte egentligen så mycket hårdvaran vad man kör och hit och dit utan det är kul att träffas och umgås och snacka om något det var bättre för. Unix. Vart börjar vi då? Jag hade turen att på ett bananskal få ett jobb på Sun Microsystems på grund av min systers dåvarande pojkvän som jobbade där. Så det är jag evigt tacksam för att jag fick det flytet. Jag gjorde mitt examensarbete på Sun och hade då på uppe på Mittuniversitetet i Sundsvall, Härnösand Eh, så hade föreningen som vi hade där en gammal dataförening också. Eh, hade turen att komma över ett gäng eh, gamla Sun- burkar och så från, eh, från universiteten och så. Så det var så det började. Vi körde Sun OS och Vax hade vi. och så eh, Faktiskt den maskinen som står där kommer därifrån. Den kommer från eh, dataföreningen i Sundsvall som fick den av Sun Microsystems. Okay. Eh, <laughs> Så att ja, det var också väldigt lärorikt. För jag skulle säga kurserna i skolan som man läser, de är jättebra och det blir typ en grund. Men när vi satt nätterna igenom och försökte installera FreeBSD på en gammal irix maskin via TFTP och PXE-bot som vi aldrig hade hört talas om. Och enda hjälpen vi hade var MAN. Mm. Det tog tid och det var små steg fram men till slut när man fixade så var det liksom... Sann hade kontor nästan över, inte överallt. men alltså överallt, Det fanns i Malmö. Eh, Göteborg-kontoret var stort. Till och med Sundsvallskontoret var stort. och de hade... Vi fick erbjudande. Jag läste dataingenjör där då precis i millennieskiftet. Och då fick vi erbjudande via läraren att gratis tar de här första Solari, eller jag vet inte om det heter Sun OS eller Solaris då, men det var ju kurserna. De här första administration 1 och 2 och sådär. Jag har nog kvar böckerna någonstans här. Mm. <laughs> så att de hade samarbete med högskolan då. Och det var. Tyvärr så konkade ju de, jag hann jobba där knappt ett år innan det gick dåligt för Sun och köptes upp av Oracle och hela den där sorgliga historien. Ja, i, heter det Silicon Graphics fanns ju, hade ju kontor i Mölndal. Ja visst, ja visst. Och de var också ganska stora. Det är nästan hela grejen när, när San och SGI gick omkull. Det är en intressant historia för att de, de hade så mycket marknadsandelar och de hade stora kunder och, och så. Men de hängde inte riktigt med när Linux tog fart. Det var det och det är också spännande att, att vara med om den tiden. Nej, nu, nu, jag, nu försöker jag leva li, nästan lite minimalistiskt. Eh, men jag har haft många datorer genom åren eh, och vissa tillfällen samtidigt. <laughs> Så att jag, eh, jag gillar, jag vet inte. Jag tycker det är intressant när saker är annorlunda. Jag gillar inte när det, att det alltid ser likadant ut. Utan när det fanns liksom flera olika, jag körde, jag hade Alfa eh, och körde True 64 på en maskin under skrivbordet, en sån riktig badare mm. ehm, Och, och vet du det, Open VMS Och hela Unix, det här med att som det, var <laughs> det var bättre för mm. att allting var en fil. Man kunde liksom lista ut hur saker funkar även om man inte visste det. Mm. Idag med system D och alla de här nymodigheterna, jag förstår varför det kommer. Mm. Men som gammal Unix-räv så gillar man inte det. Jag gillar inte i alla fall Alla är här i princip är nyfikna och gillar såna här grejer. Men jag skulle säga att jag är nog den galnaste när det gäller just de här gamla Unix bitarna. Alltså vi är ett 20-tal medlemmar men på Discord chatten till exempel är vi ju över 70. Så att, och sen har vi liksom stödmedlemskap också för de som inte är riktigt är på plats men som ändå så vill hänga liksom, och vara med på livegrejer och sånt. När det är så otroligt eh, oroligt överallt och, och man ser så mycket ondbråd, död och domedagsprofetior överallt så är det, tror jag, väldigt värdefullt för många att ha likasinnade där man kan bara Ta av masken och vara sig själv och slappna av och prata. Och det är liksom som en familj nästan. Det låter klyschigt kanske. Alla säger väl så som har en förening. Men det är så. Och har man varit här och hängt med, med samma gubbar i 20 år plus så lär man känna varandra på ett väldigt avslappnat sätt. Så det, det är väl det som är, skulle jag säga, det bästa med föreningar i allmänhet. Syntax Society synnyht